original icon. My kills. You kidding me? Okay. Okay. Science will reveal the truth. I will not make you. Love you. Oh my god. Mystery heroes instead.
Blurry face. Traveling to Nepal. Greetings. Nice. Krinke, laman! Ska du vara med? Det är lite plugg som är på gång. Ja. I will keep you here. Jag tar alla punkter. Ja. Okej, okay, han var försvann. Nu gör den var en dammare då. Okej. Get back in the fight. Speed isn't everything. Thank you. Group up with me. Okej, okay. Måste jag. Tack, tack. Ah, jaha, just det är capture. Your shield. Where are you? 4, 3, 2.
Försöker plugga också. Ja, det är bra. Tenta i programmering på måndag. Spännande. Det var lite lätt alltså. Kul match. Kul match. Play of the game. Men varför ska vi få den här matchen? Jag såg att den gjorde det. Den har jag aldrig hört förut. Om hon får mig nu. Ja, nej, nej.
den där. We must praise the objective. Ja. With every death comes honor. With honor, redemption. Zarya, ready for duty. Greetings. Yeah, nothing under. Marked by the dragon. Ska vi kappa? Ja, men nej. Nej. Never stop fighting for what you believe in. Det blir annan då. Störande med mikrofonen. Name of the game. Nice. Papa Wolf. Så jag ska lägga upp streamen på. Bam, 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 bam. Bästa banan, ja. Ja, jo. Kör vi Young Rat på det dessutom. Kommer då utmärkt. Vill att Young Rat lika mycket som Gareth och Young Rat. Typ.
Hide. Jag behöver lite liv. Brigitte, at your service. The hunter lays a trap for his prey. Vänta, vilken tur han har. Då kan det bara gå bra. Ja, det är sant. Kan jag bara gå bättre i alla fall? Eller, ja. Asch. Kunde jag inte röra honom? Jag vet alltid så när jag spelar Widow så kommer alltid en person som ska döda mig med sin pistol. Hon gör det också! Han! Jag får alltid panik. Alltid. Men alltså, dör han? Det är så fire at will! Girl, det dör ju som ugglar. Not ready. This will heal you. Oh, I'm
free. Infärgad. Now arriving at Lijiang Tower. Alla är väl inte hemma och tentaplugga som du vet. Kanske, vad vet jag. Aha, mina. Åh. Oh. Det var där synd då. Nicht.
tester i alla fall. Det betyder att jag inte behöver vara Winston i alla fall. Ja, Bastion, varför inte? Nej! Jaha. What? I'm a one-man apocalypse. Det var inte mycket. I've sighted the enemy. Nå, vi har... Ja. I'll be watching over you. Schaden verstärkt. Powered up. Let me handle it. You should be at peak performance level. The enemy is here.
tiden som man fick henne. Experience festivity. På en boll. Tack. Round 2. Shoot. Ding. Hej Poncho. Borde du skriva hej då? Oh my god. The true enemy of humanity is disorder. Nu begår du något sånt brott, ja. Så kan det vara ibland. Twitch-brottet. Okej. Okay. Det måste vara när jag stod här bakom. Nej, jo. Men power and damage boost också. Ja. K.
Kul att den har samma färg i min som chatt där. Vi ska kolla om jag kan ändra det. Denna det där. Font settings, nej. Traveling to Nepal. If these bots want to go into the light, I'd be more than happy to help. Nu vet jag inte vad jag gjorde, nu försvann starten helt och hållet. Five, ah, ja. Four, three, fixa sen. Two, one. Round two. Jag måste ju kanske acceptera den där. Så. Ja, alltså musiken är inte såhär över ljudlig heller, så man inte tröttnar på den. Gör den där knappen där borta. Hej. Ja, men den var ju skit. Men nu är det ju röd på min chatt, lammar nu. Eller orange. Det är väl mer kanske då. Justice ain't gonna dispense itself. Somra online. Men mate. Han vill inte ha det här. Runs också lite på det här chatten. Jag ska kolla. Mjöri var stäz. I copy. Pass into the iris. Helden stärb nicht. Jag får spela den igen. Okay.
Nei! Nei, vi ser. Nei, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre om det. För liksom, om den är grön för er, för mig är den, alltså i videon, om man säger så. Så är den röd brams på er två nu. Innan var den typ ljus. Kamrater, vad är ni? Ha! Hon kör blå och jag grön. Vad har du valt för... ja, weird. Att det inte är samma output för mig då. Oh well. Jag vet inte. Effektiv mot allt. Nu har vi två med också. Jag vet inte. I don't know that. Game wants to keep me happy. Maximum power. Enemy turret destroyed.
Ja, han får bara frys. Victory. Tack. Det är enklare när man tycker om att spela karaktären, helt klart. Play of the game. Gustav Deko får ta min playfilm. Sånt är five eliminations. Lootbox. Yes. Samla in den här lootboxarna nu så... Vi kör sista matchen där och så... vinner den och så öppnar lootboxen som vi har fått. Eller vi, jag. Attack commences in 30 seconds. Doesn't look like they come in here much. They must be in another part of the base. Aha, men nu visar sig det bara för att jag har visat överlämt. Så... Det är inte chatten alls, så jag får fixa det i något. Chatten är inte det rätt viktigaste jag vill ha ut. Skjut här. Nej! Aj! Inte för. Nej. Sikta. Hallå? Much better. Yay. Okay. Genji is with you. Ash here. Guard command, attack objective. Group up. Pass into the iris. Hey, du stop. Don't waste my time. I am taking the objective. Jag kan inte träffa. Jag vill ha smål. What? Död, han måste väl dö bort här. Åh, nästan de... Here it comes!
Men jag vet inte bara att kasta in honom. Spara, reporting. That's better. Get back. Säger hon. Jag vet inte vad han kan med det här. Laura is here. 30 seconds on me. Now shoot, young man! Ready to set fire! Det var ju bara tur att han stod där ute. Själv med den, jag kommer alltid av det. Jag har ingen på punkt. Varför är min chatt så långt upp? Kan man flytta den? Eller vad? Vad har hänt? Everyone's a little time. Ska jag massivt allt överflyt? Ska man inte lite vatten? Smashar väl. Det är inte så jättekul att spela Defend när man spelar Mysterious på något. På någon anledning. Speciellt på Escort. Men då. Bakom mig här. Nej, fick jag för dem. Massa bakom mig. Jag tror de skulle komma igenom. Nej, det gör de inte. Ah.
kan vara inte snällt. Jag har gjort åt chatten. Jag är säker. Ah, ja. Det är samma. Moira is here. I've got you in my sights. Ja, då den är. Då den är. Together, yes. We are strong. Det kanske kan vara någon på payloaden. Det är bara en person som får hamna. Hallå? Men gud! Det är bara för att jag håller den här sista och blir boxen, inte så. Gud vad långt de är. Stört vi. Man. Ash. Defeat. Vad synd. Vad synd. Play of the game. Luke. Med min mikrofon lite grann. Jag tror jag ska ha den här. Hör ni mig nu? Jag pratar väldigt högt också. Jag har det bättre innan. Sån där liten fin mikrofonstativ, whatever you wanna call it. Men jag har liksom svårt att bestämma vart jag vill ha den. För att har jag den där jag hade den alldeles nyss, då blockerar den min andra skärm. Då ser jag inte min inspelningssätt. Chatten bland annat. Okej, de har en ny drone.
Då blir man ash. Ja, vi har haft extremt tur. Men va? Vad vill de? Ja, det är samma gäng alltså. Min sambo jobbar på komplett som förtjänster. Och de har... mycket typ internförsämningar bland annat. Typ saker som har gått tillbaka från garanti och saker som inte kan sälja sig en del. Och hon lyckas få tag på en blue jelly från först. Och sen släpper hon en... mikrofonstativ också. Och mikrofonen i sig kostade för henne 20 kronor så att... Ja, jag kan tänka på det. Jag ska prova att... vilket håll jag behöver tiden. Sånt kanske. Ja, så drar jag bara ner den igen. Det är inget jävligt, alltså det är jätte... inget roligt precis. Känner att jag pratar rätt högt också. Jag ska sänka spel. Okej, eller så kan jag. Det är ju det som... oj, oh, killar. Kom man till. Ställningen man kan göra både i Windows och i Bitcoin, det är svårt att veta exakt vad. Kan ställa man behöver själv. Då skulle min sambo vara hemma lite utanför eller någon sitter på andra sidan bara. Så hör ni, det hör streamen här nu. Inte för att jag sänder någonting. Jag dör den Orisan där inne. Det är jätteväntat. Nu får vi en till. Dansom. Kaxil, heter det Smursy. Jag är ju som fluga. Rätt större att hon klarade sig. Hej, jag vill inte dö.
Jag bara skjuter. Åh gud, jag skjuter. Alltså frågan är om jag inte ska... Men du har den här borta. Nu ser jag. Då går ner den lite igen. Ja, då ska jag ju dö. Jag tror jag har den här. Jag vill inte se på min egen stream liksom. Bara se chatten så är jag nöjd. Merry Christmas. Över den bron när de har 300 Lucius. Oh my god. Dörde jag mig själv? Typ. SpongeBob. Nej, nej, nej. Ja, jag vet inte. Det är visst att det skulle hända. Jag vill också bara wrecking ball. Så det måste vara fint. Sänker ljudet till det spelet. Justice. Kommer du få en lootbox på grund av att ladda elden för dig? Oh my god. Vad springer du? Blah.
vilja där vi... nya lag. Lite väl jobbiga. Kolla, blir det Blizzard World? Jag gillar ljudet. It is time to act. Hey. Hey. Hello. Attackers incoming in 30 seconds. Well, it's our new summer. Nej. Jag är, nej, eller ja, jo, det är jag ju. Men vart var guldet ett tag? Jag låg precis på gränsen. Jag ligger precis på gränsen, absolut. Jag har en sida. Jag tycker bara alla knappar utan just den knappen. Så. Jag är 6 poäng ifrån. Men det här är första säsongen jag har varit på Platina. Ja, men om du... Oj! Server closed. Unexpected error. Okej. Men... Det var så här då. Live game. Yoink. Eller jag får inte liv ens. Ja, vad har du nu då? Spelade du något mer igår? Hur så då? Ingen kolla. Vi kan kika på detta. Har du drömt? Vi får se. Karriärsbästa, ja, men det är bra. 23-27. Nice. Jag tror jag var där nere och halkade när vi började spela igår. Låg på 23.50 någonting. Alla de vinsterna vi hade igår så bara whoop, kaboom. Två minuter Junkrat har du spelat då. Kul. Hur många minuter är det då? 3 minuter. What? Så jäkla sjukt att för man, när man börjar förlora så förlorar man ju, alltså man förlorar inte mycket så, men det känns som att man förlorar jättemycket. Ofta. Yes, men vi provar ju att ta den här sista boxen då. Eller så vi kör en sån, bara för skojs skull. Kan ju gå snabbare. Arriving at 5, 4. Ja då. We do. 1. Fight. Tur han hade. Eller tur han var bättre. Vad bättre. Mjöl, du var stilla. Nej. Vilken fuskig.
Huskig liten ash då. Det här då. Okej. Jag måste typ ha dashat in i hans... Jag måste ju dasha in den. Om man överlever så här länge som Tracer i en deathmatch, jag bara undrar. Oop, jag tryckte på E. Jag tryckte på E. Ja, jag ser ut som en traitor, så jag tänker för därför. Mr. Gay. Ja, ja. That's it. Har du en till lusig där? What? Alltså den lusig jag inte. Tack! Döda kroppar överallt. Holy moly. Ja. Ja, alltså jag är kanske bättre än vad jag tror, men ja, men jippi. Men finns mercy ens? Deathmatch. Jag trodde jag fick någon där. Aj då. Aj, aj, aj. One shot. One kill. Nej. Passa en femta då.
Together, we are strong. Jag har typ den här hjälpen. Hur ska jag kunna samla all... Det var ju kul stil. Eller, sid och sid. Det hade varit rätt coolt om man kunde sätta bubblor på motståndaren i en sån här öron-match. Ja, men jämt igen då. Oj, det är fyra. Ja, ja. Bistockad. Tog ledningen i alla fall. Nej, men din lille. Men dö! Va? Ja, det hade varit ascool. I will prove myself. Nej, det var inte lika kul, nej. Nej. Is happening. Ja. What happened? Everything can be hard, and anyone lost. Oh gosh, you got it this weekend. 10 seconds. Nice. Top three finish. Top three. Okay. Då öppnar vi lootboxen här och så tar vi en liten break. Jag måste äta något och sen måste jag laga mat. Yay! Ooh, emot. Happy holidays! Vad mörkt den är. Alltså, okej. Okay.
Open up. Monies, okay. Mycket icons nu. Ja, just det, ja. Skulle ju umgås idag, ja. Jag äter lussebullar. Lussebulle. Så jag har ju inte tagit missat att Symmetra har ett skin. Jag gillar det här skinnet. Jag tror min skärm är väldigt mörk, säger jag nu. I like it. Jag gillar gröna färgen på det. Yes. Saffransbiskvier. Wow. Fancy. All right. Så nog sätta mig lite med kodningen en stund innan min sambo kommer hem, ska jag tro. Yes. Men det var ju allt för den här gången då. Tack för att du tittade. Vi hörs. Och hälsa Lunken. Vad som spelar för spel förresten? Vet du det? Eller det är inte Set in Stone yet. Nej, okej. Okay. Ja, tack själv. Det var kul. Det var egentligen bara tänkt att jag skulle spela någon 20 minuter och testa streamen, men det blev ju längre än så. Ha det bra. Hej.